God morgon! Då är vi nere i Skåne nästan i alla fall. Och ska fiska tillsammans med Linus från Abel Garcia. Fredrik var tyvärr sjuk så att jag fick fem med Jonas. Men vad ska vi göra idag, Linus? Vi ska fiska gädda och vi ska fiska stor gädda, hoppas jag. Och vi ska bara köra med nyheter från Abel och Berkeley. Betesnyheter. Jajamän. Så då tycker jag vi drar på vattnet och drar en gris, va? Första spotten och jag tänker börja med Makelli, den stora varianten, 17 cm, eller hur? Ja. Jajamän, och den här färgen tror jag kommer funka riktigt bra faktiskt. Får vi se, vad ska du starta med, Linus? Jag ska starta med en helt ny jig, den kom, vi åkte till Svängsta igår och hämtade den. Sick Flanker från Berkeley. Supergett färg. Blivande PB-bete. Så nu kör vi, vet jag. På första spotten ligger mellan två, eller utanför två gryntoppar här. Går från 20 meter upp till en... Oh, det där var nog fisk, fan. Nej, men sagt, vi ligger utanför två gryntoppar. Det går från 20 meter upp till en meter. Sjukt mycket gräs. Så här borde fisken stå. Nu närmar vi oss en het spot här. Vi ska fiska oss längs en kant och sen ut på en udde där det är massa gräs. Nu ska vi förhoppningsvis få en fisk. Jonas ska dra en 127. Uno, dos, tres. Ska vi även låta ut lite Makellis. Nej, nej. Så gå ner i kommentarerna, hashtagga Abu. Precis. Så väljer vi tre vinnare. Amen. Och tävlingen kommer hålla på en vecka från när filmen släpps. Så är ni i beskrivningen, skriv hashtag Abu för att ha chans att vinna de här betena. Vad händer, Linus? Jag får äntligen ett napp. Jonas hade också hugg, tror jag. Ja, jag också. Och så helt plötsligt så hade jag också hugg. Vi... Tar den själv då? Hitta lite fisk kanske. Är det bra fisk? Ja. Fy fan vad skönt. Det har vi kämpat för. Hur fan, äntligen. Den satt långt inne. Så där får vi se fisken, Linus. Ja, äntligen fisk. Vad kan den vara? 75 eller 80 ja, kanske? Ja, typ. Den är rätt långsmal. Ja, fy fan. Gjorde du bra. Gött! Jag vet inte vad ni gör. Han kaxig fort blir han. Ja, det var lite mindre, men det var en fisk. Samarbete. Du är het nu. Ja, det är fan het. Snygg release. Varför har ju pike knuckles?
Ja, vi har fått äran att testa lite nya beten. Och min favorit som blev väldigt snabbt, även fast jag inte fått någon fisk på den, så är den här. Du har haft hugg? Jag har väldigt mycket hugg. Makrellin. Finns ju två storlekar ju. 14 och 17 cm. Så finns det en 7 cm abborrmodell också. Precis. Och det är ju, trots färgerna tilltalar också väldigt mycket. De är väldigt snygga allihopa. Färgerna, de nya faktiskt. Så att, ja, min favorit. Sen har vi ju Neo Mac Hybrid. Den har ni säkert sett i Pike Fight och överallt. Två storlekar. Och man får med både paddel och så får man med en curltail också. Med curltailen går den ju väldigt, vad ska man säga. Alltså den har inte så mycket action, men det är tailen som gör jobbet. Tailen gör jobbet liksom. Precis. Bra vårbete typ. Och med paddeln är den lite mer crazy. Ja. Sätta linan i övre så går den lite mer vandrande så här. Och sätter man den där fram så går den mer rakt. Yes. Vad har vi mer? Roligt. Den här har vi fått fisk på idag. Ja, även om fisket har varit svårt. Sick flanker, 20 cm. Finns även mindre storlekar. Vi har någon. Har vi någon mindre? Där va? Där är en, vad kan den vara? 14 cm. Finns även abbor storlek. Ja. Sen kommer ju även de här Beast-serien kommer ju i nya färger också. Ja, det kommer den, så kommer den Motor Oil. Och så kommer tre färger till. Mm. Till våren, jag tror de kommer april ungefär. Och de här har ju våra följare röstat fram på Facebook. Vilka färger vi skulle göra. Yes. Sen kommer en hel serie från Berkeley som heter Silla. Och det är ju bland annat den här, Silla Glider. Den har du kört ganska mycket med. Ja, den har en väldigt fin sida-sida-gång. Men fördelen jag tyckte också, nu har jag inte fiskat jättemycket med den, men nu när jag var här så även om du får lite skit på den så har den fortfarande kvar sin gång. Och det har jag tyckt har varit lite tråkigt med andra beten som får du lite skräp så förlorar den gången helt. Men den har funkat bra faktiskt. Det finns även en pytteliten snip-variant. Jag har äran att testa det här Beast X i två dagar nu. 50-200 gram. 8 fot. Det kommer finnas i butik nu när filmen släpps. Runt 1500 ungefär. Och ja, det är riktigt skönt faktiskt. Och för att vara till upp till 200 gram så är det faktiskt väldigt lätt och ganska, ja, men mjukt liksom. Sen har jag inte fått äran att drilla fisk på den för att jag inte fått någon fisk. Men hoppet lever kvar. Men otroligt skönt faktiskt, så att, det borde ni spana in. Snyggt är det också. Vad hände Linus? Ja, jag satt en fisk egentligen. Han var inte så stor. Men det spelar ingen roll alltså. Han var nice. Hur många timmar tog det? Ja, jag vill inte ens räkna hur många timmar det tog. Jag tappade precis antagligen kanske den här fisken, men hade fisk på den och Jonas också. Den är ju gråa ändå. På den nya jiggen som kommer i vår. Så att ja. Äntligen ska jag säga. Fy fan vad skönt. Åh. Hur en fisk kan vara så förlösande är ju otroligt. Det är ganska långt. Ja. Aj, den här har vi kämpat för faktiskt. Ska vi simma hem. Du fick ju känna på spöt också. Ja, det var riktigt skönt faktiskt. Var den. Det kändes ändå som en lite bättre fisk. Fast spötet ska jag upp till 200 gram faktiskt. Så att, ska jag få simma hem. Ja, då är det slut för idag. Det har varit väldigt trögt tyvärr. Jag fick ju 3 fiskar till slutpappret. Ja, du fick en till slut. Alltså, ja, till slut. Timmen. Ja. Men en stor tack till dig för att du fick komma hit. Ja, tack för att ni kom. Sjukt roligt att testa lite nya beten och sådär. Så ja, har vi nästa, nästa gång kör vi på seriestället. Exakt. Vi bjuder upp Linus och ismeta har vi sagt. Han har aldrig gjort det så då
måste vi bryta upp han när isen kommer. Så tyckte ni om det ni såg, så tumma upp klippet och glöm inte prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa film.